välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska, enkel svenska. Jag promenerar och pratar långsamt. Jag pratar sakta. Och ni kan skriva era kommentarer. God morgon! Idag är det lördag den 24 augusti 2024. Och det är fint väder idag. Vad är det för väder? Solen skiner. Var är solen? Där borta. Det här är solen. Solen skiner. Himlen är blå. Himlen är blå. Det finns moln på himlen. Ett moln, flera moln. Det finns några moln på himlen. Inte så många. Men det finns. Där, titta. Himlen är blå där borta. Och det där. Vänta. Där uppe. Det här är måne. Det här är månen. En måne. Månen. Ser ni? Okej. Men det blåser. Det blåser jättemycket. Jättemycket. Så jag har min mikrofon här. Vi får se om det funkar. Det finns ett vindskydd. Så det här är ett skydd. Skyddet skyddar mot vinden. Så det finns vindskydd. Vi får se om det funkar. Så det blåser jättemycket. Men det är ganska varmt. Det är plus 17-18 grader. Helt okej. Sommaren fortsätter. Det blåser i Linköping också. Det blåser i hela Sverige, eller hur? Månen, Tirza, månen, inte manen. Månen. Okej, en ny keps. Det är en gammal keps. Just det, jag brukar ha Sverige-kepsen. Jag tog den här kepsen. Jag har en Sverige-keps och den här. Det här är Gotland. G. Gotland-kepsen. Här står det. Gotland. Den gillar jag också. Så det här, nu har jag Gotland. Fast vi promenerar i Sigtuna. Det här är Sigtuna. Övergångsställe. Och jag ska gå över vägen. Jag går över vägen på ett övergångsställe. God morgon. Det här är Sigtuna. Min favoritstad. Här brukar jag promenera nästan varje lördag tillsammans med er. Det finns en parkering. På den här parkeringen får man parkera sin bil. Men bara en timme. Man får parkera bara en timme. Om man behöver en... Tack Bauba. Man behöver en parkeringsskiva här. Vänta. Gud, jag glömde parkeringsskivan. Vi måste gå tillbaka. Jag glömde parkeringsskivan. Jag hade så bråttom till liven. Vi måste gå tillbaka. Där står min bil. Jag måste fixa parkeringsskiva. Det är ett problem. Om man inte har en parkeringsskiva, då det kommer att kosta mycket pengar, kan jag säga. Ser ni här? Här finns en parkeringsskiva. Här. En parkeringsskiva. Men på min bil finns ingenting.
Och jag måste fixa. Grejen är så här. Det kostar. Man får böter. Parkeringsböter. Och det är. Här i Sigtuna så är det 700 kronor. 700 kronor. Parkeringsböter. Ni får titta här. Så, upp. Jag ska fixa parkeringsskruva. Nu ska vi se var är den. Här är den. Ja, det är den. Det står... Då ska vi se. Nu är klockan 10. Så jag måste ha den på 10. Så här. 10 parkeringsskruva. Och så lägger jag den här framme. Så att parkeringsvakten ser min parkeringsskiva. Så nu har vilken tur! Hörrni, det här är ju alltså inte roligt. Det är inte roligt att glömma parkeringsskivan. Här ska jag se här. Nu ligger parkeringsskivan. Nej, här. Parkeringsskivan ligger här framme. Ja, vilken tur att jag upptäckte det. Men på riktigt. Okej. Vad bra. Det kostar, i Tyskland kostar det 300 kronor ungefär. 30 euro. Men i Sigtuna kostar det, eller här, ja i Sigtuna kostar det 700 kronor, alltså 70 euro. Så det är ganska dyrt. Det kostar mycket. En bra bil, vilken tur att jag upptäckte dyra böter. Ja, exakt. Vi har inte kollat där på skylten. Men det är precis likadan skylt. Här står det 1 timme. Och där borta är det 4 timmar. Och den där parkeringen är det 4 timmar gratis. Alltså det är gratis, det kostar 0 kronor att parkera där. Men om man glömmer parkeringsskivan måste man betala böter. Och böter är inte så roligt. Det är mycket pengar. Här finns det. Om du inte har en parkeringsskiva så här kan man ta. Här, titta, det ligger massa med parkeringsskivor. Sigtuna kommun. Här, och man kan ställa in tid. Kan jag stoppa in. Det blir svårt. Den går inte in. Här. Okej, så jag försöker lägga tillbaka. Så, nu har jag stoppat in parkeringsskivan igen. Så om du inte har en parkeringsskiva så ligger det där många extra parkeringsskivor. Och det är som sagt, det är gratis att parkera, men man måste ha en parkeringsskiva. Det står mellan 9 och 21. Gud, nu har jag gått därifrån. 9, 8, 21. Det står mellan 8 och 21 och då betyder det att man behöver parkeringsskivan den tiden. Övrig tid behöver man inte. Då kan man parkera hur länge som helst. Jag är lite stressad på grund av det. Så kan det vara. Där borta är det här är busshållplats. En busshållplats. Sigtuna busstation heter den busshållplatsen. Där borta är det en kyrka. Det är en kyrka där borta. Jag ska byta mikrofon. Så blir det bättre. 2 tilläggstavlor. En skylt med 2 tavlor. Det här är faktiskt... Man måste... Det är så många skyltar. Här står det parkering, men sen finns det tilläggstavlor. Så det här är det viktigaste.
Sen kommer andra och man måste läsa alla. Alla gäller. Så här är det parkeringstillstånd. Man kan inte parkera här. Eller det är de som har tillstånd. De får parkera men jag får inte. Jag har inget tillstånd. Där borta är det Mariakyrkan. Och en kyrkogård. En stor och gammal kyrkogård. Jag tror att det finns ju många kyrkogårdar i Sverige och alla är gamla. Titta, här är bär. Vad är det för bär? Så här svarta. Många. Och då är det fåglar som äter dessa bär. Jag vågar inte smaka. Jag vågar inte smaka. Jag vet inte. Fläder. Ja, jag har ingen aning. Kan det vara det? Fläder. Jag vet inte hur det ser ut. Så. Men jag vågar. Titta, de är mogna. Det är ett bär. Ett bär. Oops. Nu har jag fått den i min ärm. Kom ut. Åh gud. Nu har jag fått ett bär. Oj. Nej. Nu har jag fått ett bär in i min ärm. Det här är arm och ärm på tröjan. Och den har rullat in i ärmen. Ja, nu är den borta. Okej, så kan det vara. När man är nyfiken på olika bär. Jag är nyfiken så jag får lite problem med alla bär. Kalinka. Och vad är kalinka? Fläder. Jag har en fråga här från Svetlina. Får du undervisa i svensk skola årskurs 1-3? Ja, jag får undervisa i svensk skola årskurs 1-6 med barn. Jag kan jobba med barn årskurs 1-6 faktiskt. Men jag vill inte jobba med barn. Eller, ja, jag vill inte. Jag vill jobba med vuxna. Jag tycker att jobba med vuxna det är lite annorlunda. Eller mycket annorlunda. Det är olika saker. Att jobba med barn eller att jobba med vuxna. Så jag har bara jobbat med vuxna. Så det är min grej. Då ska vi se. Så det var alltså fläderbär. Vackra fläckar på tröjan. Nej tack. Ja, ni pratar med varandra. Vad trevligt. Jag läser vad ni skriver här. Nej, det var det ingen. Här kan vi gå. Okej, hörni. Titta vilken port. Så fint. Så här går man in. Det är som en dörr. En grind. En port. Så här kan man komma in. Det finns lampor. Och det finns, jag vet inte, det finns kors där uppe. Och det är som två torn. Och själva porten. Alltså de här dörrarna, de är av metall. Järn kanske. Metall. Jättefina. Också gamla.
Och det ska finnas ett lås. Här är låset. Där man kan låsa. Jag tror inte man gör det nu. Men det förut så kunde man låsa. Det finns också ett nyckelhål. Nyckelhål som man kan låsa med en nyckel. Här på baksidan finns det ingenting. Okej. Man kan låsa från insidan. Inte från utsidan. Från insidan. Och den här lilla grejen, titta. Den här använder man också som ett lås. Nu är den fastspänd här. Den här pinnen, det här låset, sitter fast i väggen. Sitter fast, men förut använder man det här låset. Så när man stänger man stänger dörrarna så kan man, det finns en krok, det här är en krok, så man kan låsa dörrarna på det sättet. Också inifrån. Finns någon nyckel i ett gömställe bakom en lucka? Vilken lucka? Nej, jag tror inte det finns någon nyckel eller gömställe. Det finns ingenting. Kanske finns det, kanske. Men man måste leta efter det. Här vet jag ingenting. Det kanske fanns förut ett ställe för att låsa. Eller gömställe för att gömma nyckeln. Men jag vet tyvärr inte. Jag vet inte. Här finns en karta över alla platser, gravplatser här på kyrkogården. Så att man kan hitta, det här är tavlans placering. Och det här är alla platser, gömställe, ja. Och där är alla platser. Det är fint här, det är ett vackert ställe. En vacker plats här. Sen är det här en kyrkoruin. Och så finns det alla gamla gravstenar. Alla är olika. Alla gravstenar är olika. En gravsten. Många gravstenar. Vissa gravstenar är stora. Höga. Den där gravstenen är mycket hög. Och mycket stor. Kanske den största gravstenen här. Vissa är lite mindre. De är också lägre. Det här är hög, högre, låg, lägre. Lägre. Så vissa är låga, vissa är höga. De är graverade också. Ja, exakt. Det här är en gravering. En graverad sten. Många graverade stenar. Det som står, texten, det är en gravering. Gravering. Man kan gravera, alltså skriva. Skriva på, man kan ju inte skriva med en penna, ni förstår väl. Man måste gravera. Alltså, jag vet inte hur man gör, men man behöver verktyg. Man behöver verktyg. Titta på den där stenen. Den är supergammal. Den är ju som, jag vet inte, jag kommer lite närmare. Man ser ingenting. Ser ni? Man ser ingenting. Det finns några bokstäver som jag kan se, men inte, ser ni, det är tomt. Eller så har texten försvunnit. Den är så gammal. Den här gravstenen. Och det finns ingenting på baksidan. Det här är spår ifrån
Vet inte hur man ska säga. Det var ett berg först. Stor sten. Och sen ville man göra en bit. Och då gjorde man sådana här kanaler och sprängde. Tror jag. Så man sprängde i de här kanalerna. Eller borrade bara. Jag vet inte. Man kanske bara borrar och så ramlar den av. Kanske. Man borrar, ja. Borrmaskin. Och för att gravera använder man också en typ borrmaskin. Ja, okej. Men då vi går vidare. Vi går vidare. Så den här stenen är ju urgammal. Det växer ett träd här också. Urgammal betyder mycket gammal. Precis som den där ruinen också. En urgammal ruin. Urgammal. En runsten. Varsågod. Här finns det. Och det finns en förklaring vad det är som står på runstenen. Runsten och förklaring. Texten. Där står det ett datum 1757. Det känns som att jag har haft live här miljon gånger. Jag går här. Det är några gånger per år vi kommer hit. Alltså några, typ 20 gånger säkert. Nej, inte 20, men ganska ofta kommer vi hit. Titta, det finns blommor. Det växer blommor där. Många olika varianter. Och här kan man se att den här graven är ganska ny. Den är ny. Det finns blommor. Men vi kan inte... Det står bara namn på skylten där. Det finns namn. Men det finns inga datum. Inga datum. Men det är familj också. Titta. Här är det ju... hoppsan. Här. Edith Weman. Och där var det också Weman. Barbro Weman och Gunnar Weman. Familjegrav, fast 2 olika. Men de ligger nära. De är nära varandra. Och det där var kyrkoruinen. En gammal kyrka. En urgammal, vacker kyrka. Det här är turister. Alla vill komma hit. Alla turister kommer hit för att titta på den här kyrkan. Eller många turister. Här finns det en sopkink. Här kan man kasta sina sopor om man har med sig några. Man brukar stänga den här kyrkoruinen när det är vinter. Så nu är det öppet. Man kan komma hit. Man kan titta. Man kan ta bilder. Man kan göra tavlor, måla. Om det är någon som kan måla fina saker. Överhuvudtaget måla. Så kan man komma hit. Men sen på vintern, på hösten så låser de. Det finns en grind. Och man kan låsa. Så man brukar låsa den här kyrkan på vintern. Höst, vinter, vår är kyrkan låst. Och på sommaren låser de upp den. Titta, det här är tegel. Det är jättegammalt. Tegel. Tegel är gammal. Ser ni? Tegel. Gammal. Så de låser kyrkan för att kontrollera
Att allt är säkert. Att det inte finns någon risk. Rasrisk. Så att människor, turister, kan komma igen på sommaren. Den är fin, men vi ska gå härifrån. Vi ska gå härifrån. Så tyst och lugnt, ja. Det är en jättefin plats, kan jag säga. En trevlig. Man kan sitta här på en bänk i lugn och ro. Man kan promenera. Den här kyrkan, där finns platser där man kan sitta. Titta, den är så fin. Här kan man sitta någonstans och måla. Måla av den. Och göra en tavla. De som kan måla alltså. Men man kontrollerar kyrkan varje vinter. Och det är säkert. Det är säkert att gå här. Ska se nu. Här kan man inte gå ut, eller? Jo, det kan man. Det finns en liten sten. Jag vet inte, man kan inte staket, men som borg. Jag hoppar över det. Och så går vi vidare. Vi promenerar. Här är det det står att det är ett församlingshem. Församlingsgården. Det finns ingen här, inga människor. Men det är ett partytält. Party. Men man kan ju ha middag eller lunch. Man kan grilla och äta här. Om det regnar är det inga problem. Så här kan man ha trevligt med sina vänner. Och det finns också en lekpark med sand. Så det är sandlåda. En sandlåda. Och man kan, fest bredvid kyrkogården. Det är församlingshem. Och jag tror att man kan, här finns ju också bord och stolar under det här trädet. Trevligt. Det finns bänkar runt omkring man kan sitta. Ett församlingshem. Vad betyder ett församlingshem som heter Munken? Det är en plats för troende människor. Det är Svenska kyrkan, Sigtuna församling. Så man samlas här. Man har aktiviteter här. Jag vet inte vad man gör, men aktiviteter. För de troende som ingår i församlingen. Det finns ett kök här. De kan laga mat och äta och göra saker. Jag vet inte. Trevligt. En församling. Församlingshem. Vad är det där? Det där var ju faktiskt intressant. Det där var klockor. Jag går in från den andra sidan här kanske. Nej, man ser inget här. Ser ni? Det är en massa klockor. Det ser ut som en orgel. Ja, titta, man kan spela. Det här är ett musikinstrument. Om man trycker på alla dessa pinnar så ringer klockorna. Det blir musik. Det blir musik här. Men jag vet inte hur man kan höra den musiken. Det finns en dörr. Jag tror den dörren öppnas. Ja. Ingen aning. Om de spelar där inne så hör man ju ingenting. Eller människor hör ingenting. Jag tror det måste vara något i taket. Det är min fantasi. Taket öppnas och så kan alla i Sigtuna höra musiken. Eller så finns det en mikrofon.
så kan det vara en mikrofon och högtalare. Alltså när man spelar musiken där så hör alla. Den fungerar inte. En gammal klockorgel. Aha, klockorgel. Ja, det ser ut som en orgel. Men varför inte fungerar? Det är inte säkert. Det är en bra plats att bevara den på. En säker plats, men den kanske fungerar. Vi vet inte. Jag har aldrig hört en klockorgel här i Sigtuna. Men jag bor inte i Sigtuna. De som bor här, de kanske har hört musiken från klockorgel. Då ska vi se, vad är det ni skriver? Många grillplatser. Ja, det finns ju. Man gillar att grilla här i Sverige. Okej, vi går vidare hörni. Språkcafé i Kyrka församlingshem i Malmö. Ja, exakt. Man organiserar språkcaféer i församlingshem. Språkcafé, då kan man komma. Man kan läsa på anslagstavlan kanske. Det finns språkcaféer. Man kan komma och prata svenska. Man kan öva svenska. Pressbyrå. Och där är det en anslagstavla. Så vi kan kolla om det finns något här om språkcafé. Musik. Här är församlingshemmet. De har ett program. Morgonmässa. Bla bla bla. Inga språkcaféer här. Nej, här, titta. Det är kyrkkaffe. Okej, inte kafé. Men det finns många olika annonser här. Meddelanden. Affischer. Program. Så här kan man stå och kolla och läsa vad som händer. Här kan man nu se att det är en lägenhet som uthyres. Så om du behöver en lägenhet så kan du titta på uthyres. 70 kvadrat, max 2 personer. Och om du är intresserad, ring på det här numret. Ingen adress, ingenting. Är det i Sigtuna kanske? Om man är intresserad. Om man har frågor så kan man ringa. Okej, då vet vi. Och inget pris heller, eller hur? Visst var det inget pris. Det stod inget pris. Hur mycket det kostar. Det här är luft för cyklar. Man kan pumpa. Det här är en ventil. Man kan pumpa cykeldäck. Här finns instruktion. Det är bra. Ja, det finns här. Det finns alltså cykelpump och det finns cykelparkering. Allt finns här direkt. Så, Ica. Och gamla Stora gatan. Den populära. Vi var här förra veckan. Kommer ni ihåg det? Jag tror jag vill hinna till kiosken där. Bokkiosken. Här finns det skor. Och det står 50%. 50% rea, rabatt. Så om det kostar 500 då blir det 250. 50% rea. Rea, det är realisation. Man vill sälja. Realisation. Man vill sälja så mycket det går. Ett kafé, en bankomat.
En restaurang. Gamla fönster, gamla gator. Här var det stängt. Förra gången var det öppet här. Man kan se när de öppnar. Det står öppet hela sommaren. Och välkommen in på gården. Vi har öppet hela sommaren, onsdag till söndag. Lördag från 11. Det var ju öppet förra gången vi var här. Men de öppnar klockan 11. Det var stängt då vi var här. Okej, vi fortsätter. Det är fortfarande ganska mycket bygg. Många byggprojekt här på gång. När är de klara? Ingen vet. Till nästa sommar kanske. Det tar så lång tid. Alltid. Alltid lång tid. Så nu har de börjat bygga, renovera här någonstans, här någonting, jag vet inte vad det är de ska göra. Titta, det finns ju inget, de har inte börjat ens. Här är det också rea, sommarrea på blommor. Blommor till halva priset. Blommor till halva priset, rea. 50%. Men vi fortsätter vidare. Titta. Nu är det så att skolan har börjat. För skolorna, grundskolor i Sigtuna började, eller i Sverige började i måndags. Och då tänker man okej, då blir det inga turister mer. Nu kan vi renovera. Och nu har de spärrat av gatan och börjat gräva. De gräver. Oj. Sen de tar bort asfalten. De gräver. De ska byta något. Jag vet inte. Installera. Ingen kan förklara när byggprojekt är klara. Det rimmar ju också. Där i rådhuset finns en nyckelgömställe. Tittade vi inte på det förra gången? Nej. Butikerna kommer inte att bli glada över. De kommer att stänga, tror jag. Det är därför de har 50% rabatt på allt. 50% rea. Vi kan gå och kolla på gömstället. Nej, vi var ju inte där förra gången. Vi kan gå och kolla. Vi går och tittar. Det här är turistbyrå. Kontaktcenter står det. Turistbyrå. Eller inte byrå, men plats där man kan komma. Dit man kan komma och fråga turistinformation. Turistinformation, kontaktcenter. Och det är öppettider. Titta. Öppettider, okej. Och så ej hundar. Ej hundar betyder att det är inte tillåtet att ha hundar. Det var intressant. Vänligen dra i snöret för att öppna dörren. Men det ska vara stängt nu. Jag provar. Nej, det händer ingenting. Jag drar i snöret och det händer ingenting. Men annars så ska man dra och dörren öppnas. Inte nu. Öppettider är ju från klockan 11 på lördag, från klockan 11. Och då kan man dra i snöret och dörren öppnas. Okej, då vet vi. Och en massa turistinformation. Ett gäng motorcyklister tar en bild i Sigtuna. Okej, byggprojekt, ja. Vi går runt bygget. Det här är rådhus där borta. Sigtuna rådhus
En supergammal byggnad. Urgammal byggnad. Drar snöret som i sagan. Exakt. Det är Sigtuna, det är som en saga. Det är trevligt här att promenera. Här är rådhuset. Det finns en klocka. En klocka. En klocka. Den här klockan visar tiden. Och den där klockan ringer. När det är klockan 11 till exempel. Här. Sigtuna rådhus. De har öppettider. Vad varmt det är. Det här är jättevarmt. Supervarmt. Den här dörren är jättevarm. Man kan nästan bränna sig. Okej, rådhuset öppet från 12. Från klockan 12. Okej, då vet vi det. Okej, här är rådhuset. Och här är dörrarna. Och här. Den här brukar ju vara stängd så här. Den ska vara stängd så. Och det finns fönster. 1, 2, 3, 4 fönster. Och så här är det. Förut, i gamla tider, så låste man som vanligt rådhuset när det var natt. Eller natt, ja, på kvällen. Men nyckeln fanns här. Det finns ett gömställe. Så. Och här finns det en spik. Här hängde man nyckeln till rådhuset. Här hängde nyckeln. Så man kunde på natten när rådhuset var stängt kunde man ta nyckeln härifrån, öppna, låsa upp rådhuset, dörren och övernatta, sova. Där finns gömställe. Så om ni kommer hit, när ni kommer hit till Sigtuna kan ni kolla själva. Där är dörren, där är gömstället med nyckeln. Eller så nyckeln fanns där förut. Men nu finns det ingen nyckel. Det är som historia. Nu ska tjejer också gå och kolla. De visste inte heller det här. Eller de visste inte det. Här finns det lite information om rådhuset. Sigtuna rådhus. Från vilken tid? 1744. Sigtuna rådhus. Och det här är en bild av rådhuset. En bild från 1900-talet i början tidig. Den är precis som förut. Ingenting har hänt. Och det här är ett rum, rådsalen. Där är rådhuset. Det är gamla möbler. Bilder på porträtt på väggarna. Man kan gå och kolla. Det här är vattenpump, också gammal. Och den funkar inte. Tror jag. Där inne. Här är jag. Okej, här är det där rådsalen. En rådsalen. Med ett jättegammalt och stort hus. Och det där är ju den här, nej jag kan inte visa det, en fåtölj också, en gammal, ser ut som en tron. Och porträtt på väggarna. En grön kakelugn, ja. En grön, jättefin och gammal. Den är målad, eller hur? Jag tror att den är målad. Någon har målat kakelugnen. Någon kanske har skrivit något. Ja, fast det är ju låst och stängt och det är ingen som kan. När det är öppet, då finns det personal där inne. Det finns personal
i rådhuset. Och de kan kontrollera att inget sånt kan hända. Och där är församlingshemmen där vi var i början av videon. Och det här är en restaurang som ligger jättevackert kan man säga, eller hur? Här kan man sitta och äta och titta på rådhuset. Trevligt. Nu ska vi gå till telefonkiosken. Till vad heter den? Kiosken. Bokbytarkiosken. Om vi kan komma dit. Det är ju avspärrat överallt. Så vi ska se om det finns en väg dit. Man kan annars gå rakt fram. Man kan gå rakt fram. Men man kunde gå rakt fram här förra helgen. Men kanske inte idag. Och vi får se. Annars så måste vi komma hit en annan gång. Eller hur? Och kolla. Nej, titta, det är avspärrat. Man kan inte gå förbi här. Man måste gå runt. Vi följer efter honom. Vi går till höger. Här finns det en öppen grind. Man kanske kan gå in där. Eller kanske inte. Vi fortsätter. Nej, han går vidare. Vi går till höger. Och sen går vi till vänster. Vi svänger vänster. Här. Så att, nej. Nej. Vi svänger inte vänster. Vi fortsätter vidare. Och där är kyrkoruinen. Eller det här är en annan del av kyrkoruinen. Det finns 2 delar. Där finns det den andra delen som vi var och tittade. Och det här är en till. En lite mindre. Titta, här får man inte gå riktigt. Eller jag får inte riktigt plats här. Men jag ska försöka. Det räcker för mig kanske. Den här smala vägen. Gångvägen. Så. Nu har jag passerat den lilla biten. Och jag fortsätter här. Förstår ni? Så det är ingenting för turister här nu. Man måste vänta tills allt blir klart. Här kanske begränsad framkomlighet. Begränsad betyder att det är något där avspärrat. Vi får se, vi chansar. Chanser. Det finns ett café här. Kan man fika eller äta frukost. Och det finns menu. Man kan nog läsa. Det ligger här på bordet. Vi kan kolla vad som finns. Smoothie. 139 kronor. Det här är frukost, eller hur? Yoghurt. Någonting. Det är smoothie med yoghurt. Sandwich. Smörgås. 95 kronor. Med allt möjligt. Lite mer. Att dricka. Här är också dricka. Kaffe, te. Allt möjligt. Soppa finns det. Varför står det på engelska? Sallad. Lunch. Soppa. Man kan äta soppa till lunch. Nej. Det är soppa och sallad. Det här är bara soppa. Och det här är bara sallad. Jag vet inte. Jag förstår ingenting. Så, det var det. Allt är på engelska. Det finns säkert en variant på svenska också. Men i alla fall, vi går vidare. Här står det på svenska. Nej, det är på engelska också.
inga problem för de som pratar engelska. Problem för dig som kan svenska och inte engelska. Då måste man gå och fråga. Titta vilken fin innergård. Och här kan man gelatogården. Här kan man äta gelato, glass. Eller fika. Titta vilken cykel. Den här kiosken är för glass. Så titta, här är det ju avspärrat. Det är avspärrat. Och de ska göra så här. De ska fixa stenar på marken. Istället för asfalt kanske. Okej. Då vet vi det. Här är det asfalt så länge. Så de ska ändra. De ska byta. Eller jag vet inte, men de ska fixa sina stenar på gatan. Om det byggs i huvudgränden öppnar man helt enkelt kaféer i sidogrenarna. Så kan man nu tänka, Stefan. Fast de där kaféerna som är så här till vänster och höger, de fanns förut också. Men de var inte så populära. Eftersom... Det är en författare som... det är en författare som har skrivit en bok. Vad heter det? När en författare kommer och signerar alla sina böcker. Så de börjar sälja idag i Sigtuna. Ja, de börjar sälja hans bok idag. Och författaren själv har kommit hit för att sälja och signera böckerna. Signera betyder skriva. Skriva något litet. Skriva en hälsning. Här, bokkiosk. Är det stängt? Nej, det är bara dörrarna som är stängda. Så. Det kan... Går de inte att... Nej. De är stängda hela tiden, okej. Så vi går in här. Det finns massor med böcker. Det finns en rosa påse med vad står det? Vad finns det? Jag ser ingenting. Böcker i. Det är böcker i den där påsen. Och många intressanta böcker jag vill läsa. Annars älskar jag att ta nya böcker. Hitta nya böcker som andra rekommenderar. Eller bara hitta en bok som är så här gammal. Eller man kan se att den någon har läst. Så betyder det att boken kan vara intressant. Så här kan man, det finns en bok. Här kan man skriva hälsningar. Och förra veckan så skrev vi en liten hälsning. Och vi kan titta. Oj. Hälsningar från Elin. Vuxit upp i Sigtuna och det är fint att se att platsen vårdas. Så det var någon som växte upp här. Olika språk. Spanska. Engelska. Men vi skrev ju förra veckan, eller hur? Det var många andra som skrev efter oss. Eva. Thank you. Bla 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 på engelska. Hur kan det vara möjligt? När var vi här? Kommer ni, vilket datum var det? Nej. Det är alltså många som skriver här. De kommer hit och skriver varje... Så alla kommer och skriver här. Här, titta! Hälsningar från Anastasia och 187
tittare. Nu är det också 186 live på YouTube, Svenska med Anastasia. Sigtuna. Ja, det är inte på svenska. Från USA, okej. Men... Vänta. Trevligt. Titta så många som har skrivit här. Jättemånga, mycket folk. Det är säkert intressant att läsa sen när det... vad hände med min gimbal? Så. Det är intressant att läsa sen hela boken. När den blir full med teckningar. Eller inte, med hälsningar. Så, jag går ut ur den här bokkiosken. Det står ju här. Så funkar bokkiosken. Välkommen att ta en bok eller lämna en bok själv. Lämna inte kassar med böcker. Så så här ska man inte göra. Man ska ställa alla böcker på hyllplan på hyllan. Men inte lämna en kasse med böcker. Så kan man inte göra. Okej, så. Nu stängs dörrarna. Bokkiosken. Ja, det var det. Det börjar bli varmt. Och jag börjar bli varm själv i min tröja. Gå ut ur. Det var det på turkiska. Okej. Till andra sidan. En trottoar till den andra sidan. Det måste vara en... Här kommer fler turister. Titta, det är populärt. Möblerna är kvar. De står här. Man kan fortfarande sätta sig och läsa en bok eller vila i skuggan. Det kan man ju göra. Ni skriver så mycket. Jag hinner inte läsa. Jag får läsa sen efteråt. Klockan är mycket exakt. Turkiska möblerna är kvar. Att man går från ena sidan till den andra sidan. Det måste vara ett övergångsställe kanske. Man går över vägen på ett övergångsställe. Så hörni. Det är dags att avsluta. Jag ska gå tillbaka till bilen nu. Promenera tillbaka. Tack så jättemycket för den här promenaden. Glöm inte att gilla liven. Skriv kommentarer. Ju mer desto bättre. Förstår ni? Jag älskar när ni skriver kommentarer. Jag älskar att läsa. Jag svarar inte så mycket. Men jag läser. Jag har inte tid att svara. Men jag gillar att läsa. Jag gillar att läsa frågor. Om det är frågor som jag kan svara direkt, då svarar jag. Om det är något trevligt ni skriver, då brukar jag sätta tumme upp eller ett hjärta. Så skriv kommentarer. Titta, där var det här författaren. Bokförfattaren. Man kan ta bild. Jag vet inte vem det är. Känner ni? Micke. Kampanj Micke. Känner ni honom? Känner ni? Jag tror han kanske bor här i Sigtuna. Okej, i alla fall. Så. Tack så jättemycket. Vi ses nästa vecka. Klockan 10. Svensk tid. Här på YouTube. Live. Vi ses. Ha det så bra. Ha en fin vecka. En fin helg. Ha det så trevligt. Och vi ses nästa vecka igen. Tack så jättemycket. Förändringar i Sigtuna. Ja, det är spännande. Man kan se hur det ändras med varje live. Okej, ha det så fint. Hej då. Trevlig helg. Tack så mycket för er. För att ni följde med mig på promenad. Okej. Hej då. And they're always with them. So like the things are always